Ja, hej allihopa och välkomna. Idag ska vi prata om ett jätteintressant dokument. Det är Sverigedemokraterna Malmös budgetförslag för 2017. Jörgen Grubb heter jag, ordförande i Sverigedemokraterna Malmö. Och med mig har en jätteintressant gäst. Vår gruppledare, oppositionsråd och kommunalråd, Magnus Olsson. Välkommen. Tack så jättemycket Jörgen. Tack så mycket. Vi börjar väl med satsningar, för det är väl det som är det mest spännande. Det brukar vara det mest intressanta. Man kan väl sammanfatta att våra satsningar är omfattande och de spänner över alla de kommunala verksamheterna. De mest intressanta då, som vi då menar är de mest intressanta, det är framförallt att vi sänker skatten för alla Malmöbor med 10 öre. Vi erbjuder Malmöbor över 75 år gratis kollektivtrafik. Vi sänker vård- och omsorgstaxan för våra äldre personer i Malmö. Vi satsar mycket på tryggheten i Malmö. Vi tillför mycket resurser till förskolan och skolan. Och framförallt då den typen av resurser som underlättar lärarna och pedagogernas arbete. Plus att vi gör mycket satsningar på komvux och helt enkelt göra fler människor anställningsbara i Malmö. Det är jätteviktiga satsningar. Det är ju det det handlar om. Absolut. Vi måste ha utbildning, vi måste komma i arbete. Och då fungerar hela maskineriet, hela välfärden fram. Då fungerar hela kedjan. Det vill säga att ända från man är liten till man blir gammal så finns det liksom lösningar för en, så att säga. Jag säger att det är ungefär 4 miljoner. Det är jättemycket pengar. Var får vi de pengarna? Vi är ju som enda parti i Malmö väldigt tydliga med att Malmö behöver en invandringspaus. Vi vill ha mycket, mycket tuffare mot regeringen och de andra beslutande organen än vad den styrande minoriteten är i Malmö. Vi vill pressa tillbaks kostnaderna för socialbidrag och hemlöshet i Malmö. Det är några viktiga satsningar, eller där vi tar mycket pengar från. Vi gör också omprioriteringar inom kommunala arbetsmarknadsinsatserna. Så många gånger är alldeles för dåliga i Malmö, levererar alldeles för dåligt. Då ser vi hellre mer satsningar på vuxenutbildning, samhällsintroduktion och yrkes-SFI till exempel för nyanlända människor än vad den styrande minoriteten då satsar. Och det är ju naturligtvis vår uppgift som politiker att vi ska se till att skattepengarna används på ett optimalt sätt. Det är vår absoluta. Vi är valda av Malmöborna och vår uppgift är att förvalta Malmöbornas pengar och skattepengar helt enkelt på bästa möjliga sätt och leverera en bra service till våra Malmöbor och göra Malmö attraktivt att bo och verka i. Det är en självklarhet för oss. Låter jättebra. Någon avslutande ledord, Magnus? Jag har faktiskt det, Jörgen. Det skulle vara att vi Sverigedemokrater vill göra Malmö bra igen. Ja, det instämmer vi naturligtvis alla med. Det tror jag. Tack så mycket, Magnus. Tack, Jörgen. Tack. Tack så mycket.